Tally. Hey, don't look at me. Look at the camera. Thanks, Rob. You come here and you spread bills around like you picked me up in some bar. You work for me. You announce your taking off. Forget about the part if it's okay with me. Tid att älska, torsdag 21.00 här på TV3. What happened? Is that a gunshot? Somebody with broken ribs and skin cracked? Did Max put a hand on her? Show me what. Både action och gripande drama. Missa inte The Unit i sommar. Söndag 20.00 här på TV3. Eldigt och kraftfullt. Våga prova nya Svegas Forza. Hur sätter man på den här filmen? Du trycker på F1-knappen. Okej, tack. Sebe, F1-knappen. Tack, jag fattar. Du trycker på F1-knappen. Hör alla, jag vet nu F1-knappen. Var ligger den? Köp Samsung Z400, betala 299 i månaden i 24 månader. Så ingår samtal för 199 varje månad. Välkommen till Telenors butiker. En del bördor är tunga att bära, som till exempel p-böter och höga priser. Men den här datorn är lätt att bära och det är priset också. 6895 hos Lisi just nu. Du kan också betala 199 i månaden. Bara ring 0771 10 10 10 så kommer Peter med den. Nya Absolute Power Ballad. De bästa rockballaderna någonsin. Absolute Power Ballad. Med de största artisterna. Absolute Power Ballads. Härmed öppnar jag testamentet. Den bortgångne lämnar hela sin förmögenhet till fröken Maud Ellen Victoria Silvgren. Ge dig vingar till råtta. Tänk om. Ibland försvinner folk utan ett spår. Agent Mastriani, Agent Scott, FBI, we're here to assist. Och allt man kan göra är att lita på att de bästa ska hitta dem. Last location. About 3 miles off Pinnacle Sound. Agenten med speciella talanger kämpar mot klockan för att rädda liv. Missing, fredag 20.00 här på TV3. Toppmodelltjejerna får chockerande nyheter. Se vad om en timme och efter det Close to Home. Detta fall handlar om en läkarhustrus mord. Men först av allt såklart över till New York och Related. Det här programmet sponsras av Viasat Plus. Med Viasat Plus kan du spela in din favoritserie med ett enkelt knapptryck upp till 60 timmar.